Holmberg, men det är Piotr Johansson som når högst. Bamba kan plocka ner av avsluta! Vad är det som händer? Vilket mål han gör, Emanuel Banda, till 3-0 Djurgården! Wolfer Bergkrot att löpa på honom. Chilufya med sig. Chilufya finns här borta. Edvard Chilufya ska han gå på avslut med vänster. Chilufya placerar i bollen i mål!